ungdomsförbundet i en moské i Järfälla som bjöd in predikanten som förklarar att män som har sex med män ska dömas till döden försvarar nu sin gäst. Men moskéns styrelse har ännu inte tagit ställning vare sig för eller emot den kontroversiella predikanten. I ett uppmärksammat tal säger han att homosexuella ska straffas med döden. Death is the sentence. I mean, look. There's nothing to be embarrassed about this. That death is the sentence. Ändå bjöd Al-Hadi ungdomsförening in den kontroversiella predikanten till Imam Ali moskén i Järfälla. Out of compassion, let's get rid of him now. Because he's contaminating society. These people want Islam as the rule of law. He's contaminating it and it's for his own betterment if he leaves. Klippet kommer från en föreläsning som predikanten gjorde på Michigans universitet år 2013. Efter att flera medier rapporterat om hans besök i Järfälla skriver nu ungdomsföreningen i moskén att predikanten har utsatts för en smutskastningskampanj av media. Moskéns ledning säger att de ännu inte tagit ställning eftersom de noggrant måste gå igenom och analysera föreläsningen i fråga innan de kan fatta ett beslut om predikanten.